Hej, jag heter Jessica Thorn och arbetar som undervisande bibliotekarie på Högskolan Väst. I den här filmen ska jag visa hur du gör en systematisk sökning i Signal. Signal hittar du bland annat via bibliotekets databotlista på bibliotek.hv.se och använd gärna Google Chrome när du söker. Jag klickar på databaser. Jag väljer att klicka på C som i Signal. Och så får jag scrolla ner till Signal med full text och klickar in mig där. Arbetsgången i en systematisk sökning är som följer. Sök ett ord i taget, kombinera de ord som är användbara, gör eventuella avgränsningar. Därefter har du en träfflista som du kan jobba med och då gör du så här. Du läser titlar. Du läser abstract, du läser artiklar och slutligen väljer du de artiklar som svarar på ditt syfte. Mitt syfte idag handlar om omvårdnaden av patienter med hjärtsvikt och den fysiska aktivitet de kan behöva. Jag önskar också studera specifikt patienter som är 65 år och äldre. Utifrån mitt syfte väljer jag sökord, alternativt ämnesord som är relevanta att ha med i sökningen. Jag börjar med att plocka ut de viktigaste begreppen. I detta fall blir det hjärtsvikt och fysisk aktivitet. Jag vill om möjligt hitta ämnesord för de här begreppen. Det är inget tvång att söka med ämnesord, men ofta hjälper de mig i min sökning. Nu är vi i Signal. Här klickar jag på Suggest Subject Terms och skriver i mitt tänkta ord i rutan nedanför. Suggest Subject Term. Heart Failure. Jag klickar på sök. Heart failure kommer upp som förslag i ämnesordlistan och jag väljer det genom att klicka i rutan framför ämnesordet. Därefter klickar jag på Search Database. Och nu görs en sökning på ämnesordet heart failure. Det ser vi här uppe. Och jag får 20 709 träffar. Det var första sökningen. Därefter klickar jag på Clear för att rensa mina fält. Nästa ord är fysisk aktivitet. Jag klickar för Suggest Subject Term, föreslå ämnesord. Skriver Physical Activity och klickar på sök. Jag kommer in i ämnesordlistan och väljer där ett ord som passar. Och här ser jag physical activity, så jag tar det. Jag klickar i rutan framför mitt ord och klickar på search database. Och så görs det en sökning på det här ämnesordet. Och jag får 22 204 träffar. Återigen så klickar jag på rensa. Nu ska vi jobba med de två orden som vi har sökt fram, physical activity och heart failure. Då klickar jag på search history, sökhistoriken. Mina sökningar ligger här, med resultat och allt. Jag vill nu kombinera de här två orden, heart failure and physical activity. Båda orden, ämnesorden, vill jag ska finnas med i min sökning. Och jag klickar på search with and. Och här får jag 146 träffar. Nu är det dags att avgränsa. I vänstermarginalen så ser vi limit 2. Här under visar sig show more. Jag klickar på den och en ruta kommer att komma fram här. Jag kommer att välja att begränsa eller avgränsa mig vad gäller publikationsdatum. Jag vill inte ha äldre artiklar än 10 år, så jag skriver 2007 till 2017. Jag väljer att avgränsa mig till att få artiklar på engelska. Och jag kommer också att klicka i den här rutan som heter peer reviewed. Det betyder att de tidskrifter där mina artiklar är publicerade, de har en vetenskaplig granskning av artiklarna innan de publiceras. Vi hade ju också
i syftet att det skulle röra patienter som var över 65 år. Och det kan vi till viss del styra här under age groups, åldersgrupp. Jag letar fram aged 65 plus years och klickar på den. Jag fortsätter scrolla lite till och efter jag har gjort mina avgränsningar så klickar jag på sök. Nu försvinner alla de artiklar som inte kvalar in på mina avgränsningar. Och vi ser här att vi har 46 artiklar kvar. Det vi gjort nu är en systematisk sökning och här ser vi sökhistoriken som genererats. Det som återstår är att föra över sökhistoriken i en tabell samt vår egen läsning och granskning av artiklarna. Och mer information om det här finns i guiden Omvårdnad via bibliotekets webb, bibliotek.hv.se. Lycka till med sökningarna!